How can you justify burying tons of nuclear waste under Swedish soil? How do you sleep at night? Stanna! Vad är det för någonting? Vi har ett okänt föremål. Långt jävla ner i berggrunden. Vi ska reda ut var det är och vi ska vara tyst tills vi har svaren. Vad gjorde ni här? Ja, kanske några provborrningar. Stötte ni på något annorlunda då? Som vad då? Det finns en tunnel som har spärrat av. Varför ljuger de för? Det är någonting som inte har påträffats förut. I naturen. På jorden. Att vi inte vet vad det är inte samma som att det är farligt. Det påverkar oss. Märker inte du det? Det är ingen som tror på mig. Tror vad? Att slutet är nära. Jag har ingen aning om det ni har att göra med.